och välkomna till e-föreläsning i arbetsrätt om grunderna och en introduktion till att anställa. Jag är verksam vid Altrium advokatbyrå. Jag heter Paula Hultgren och är advokat. Och jag heter Thomas Karlsson och är också advokat vid samma advokatbyrå. I den här e-föreläsningen så går vi till att börja med igenom platsannonsen som man sätter ut när man har för avsikt att anställa och berätta vad som är viktigt där. Vi går senare in på själva anställningsprocessen och intervjun som man håller då. Och sen går vi över till att titta på anställningsavtalet och vad som är viktigt med det. Och slutligen så går vi också igenom anställningsformerna som en arbetsgivare kan välja. Efter att ha tittat på den här föreläsningen, då har du fått verktygen att klara av och anställa på rätt sätt så att du inte hamnar i några problem.